inspelning igång. Ja. Ja, Arne, precis som jag sa till din fru Gunilla så förstår ju jag och alla vi här inne att det här är jobbigt för dig. Kan ja, man... det är klart det är jobbigt, men det är något som man måste gå igenom, hur eller hur. Så att, ja. Det är bara att bita ihop. Men om du behöver en paus och lite vila, ja, så säger du till bara, ja, det, så. Det löser sig. Vill du börja med att beskriva Jenny? Ja, Jenny, ett tag var hon bara min flicka ett tag då. Men hon var ju snäll och trevlig hon hade väl sina sidor då i förhållande till Dennis, att de kunde brusa upp mot varandra i bägge två då, och så. Men när hon var liten och sånt och var det väl aldrig något så där, och var det något att hon inte ville leka med någon kamrat, då såg hon ifrån och stannade hemma istället då, när hon var mindre. Du menar hon var pappas flicka när hon, ja, var lite... hon var mera pappas flicka. Sen kom hon upp och sen var det då lite mer tonåring och då blir det mera mamma då. Ja. För mamma har väl lättare att svara på frågor som hon behöver ha svar på då än vad pappa har. Står ni nära varandra, du och Jenny? Ja, jag tycker i alla fall. Jag tycker jag, i och för sig, jag har inte stått henne mer närmare än vad jag gjort mina grabbar. Då. Så jag försöker ju hålla dem ungefär samma nivå på alltihopa. Ja, såklart. Vi har ju förstått att Jenny under en del av högstadietiden inte bodde hemma. Men att hon sen kom tillbaka och bodde hos dig och Gunilla. Ja. Bodde hemma när hon skulle gå gymnasiet. Ja, ja. Och att Dennis, hon hade träffat Dennis då och han följde med och bodde hos er. Ja, riktigt? Ja. Både jag. Ja. Och då var de, kan de inte ha varit så gamla när de träffades då? Nej, det var ju... Vad var de? 14-15. Mm. Dennis var 14 och Jenny 15. Mm. Och de bosatte sig hemma hos er? Ja, det var så. Ja. Hur länge bodde de hos er sen? Ja, de bodde ju då till... vad blir det? 2017 då. Mm. Som då i februari eller något, då flyttade de hem till Dennis då. För då sa Gunilla mer eller mindre ifrån att då orkar ju inte med det att tjafset och sånt. Att de inte ville då... För hon försökte hjälpa dem då med att de skulle kontakta social och familjerätten och sådana grejer och diskutera förhållandet. Men de var ett par då under hela den här tiden när de bodde? Ja, det är till och från i och för sig. För det var väl lite avbrott och sånt. Men det var ju då att de var osams och då körde de hem Dennis eller på det viset. Och sen, men sen hörde han ju av sig eller de kontaktade varandra, jag vet inte. Om Jenny kontaktade Dennis. Men sen kom det vart. De är ju tillsammans igen och då flyttade han ju tillbaka hem och så. Mm. Så det var turbulent på det sättet att vara fram och tillbaka. Ja, hon... Vet du hur Jenny kände för Dennis? Det är inte så direkt, för att det här vi aldrig diskuterat. Men jag menar, man ser på att han fick komma tillbaka då. En annan sa att han inte tänkte för nu, men hon gjorde ju som hon ville då. Eller, och då tog tillbaka. Så det måste ju vara att hon tyckte om en på det viset. Mm. Hon tog tillbaka honom. Ja. Vet du vad Dennis kände för Jenny? Ja, det kan jag inte svara på direkt. Men han måste väl ha haft något tanke bakom. Förhoppningsvis var det väl lite kärlek också då. Men... Mm. För det kan ju inte bara vara att han behöver ha någon att kontrollera hela tiden. Då, för han har ju som sagt, som Gunilla sa förut här, att han har ju stort kontrollbehov. Har han ju alltid haft. Dennis? Ja. Mm. Beskriv Dennis. Ja, han kunde vara lugn och så. Men som sagt, sen kunde de ju brusa upp på varandra. Vem som startade bråken, det är svårt att säga. Men det vart ju då mycket, mycket bråk emellanåt då. Och på det viset var det många gånger som jag fick gick emellan och sa åt Dennis att han fick gå hem då, eller gå. Och då vart ju efteråt, just då var det väl bra när han gick, men sen efteråt så vart ju Jenny ledsen då och ville ha tillbaka då, och vi skulle och så. Och vi var väl snälla, både Gunilla och jag, i det läget att han fick komma tillbaka. Mm. Mm. Men det var till och med så du fick gå emellan många gånger? Ja, det hände. Alltså det var, höll jag på att säga, jag vet inte vem som har slagit vem då i det läget, men det var ju gå emellan så det inte skulle bli något. Mm. Och de kanske inte hade varit slag på varandra en gång då heller. Men de stod och tjafsade då. Så att det var ju det. Så när du gick emellan var det att de tjafsade och bråkade verbalt? Ja, det hände ju. Inte bråka så och slog, gjorde de ju inte, om de gick emellan. Men det var för att förhindra att det inte skulle bli något. Mm. Mm. Så att det...
Och du sa att Dennis är kontrollerande. Kan du beskriva på vilket sätt han var kontrollerande och mot vem? Ja, men det är ju alltså kontrollerande. Det var ju mot Jenny då i stort sett. Och det var ju som att han skulle kolla telefoner och han ringde då och kollat och var hemma då och sånt. Och hela tiden. Och sen var det ju då telefoner som han... Som vi hade skaffat åt Jenny, eller Jenny skaffade själv då och sånt. Men de hade han sedan helt plötsligt den telefonen. För han hade ju en förmåga, det är en del barn som har det, eller barn och barn, han är ingen barn, ungdomar. Och de råkar tappa sina telefoner och de går sönder och då skulle han ha en annan. Och då var det många gånger Jennys telefon på det viset. Du sa att han ringde och kollade att Jenny var hemma. Ja, var det Jenny han ringde då eller ringde han er? Han ringde ju då, om Jenny hade en telefon då, han hade en egen, då ringde han ju till henne och skickade sms och sånt där då. För att kolla och fick svara och det vet jag ju då, nu kommer jag att ihåg, det var ju väl innan de flyttade från oss måste det vara, och då kunde han ju, när vi satt och tittade på tvn på kvällarna då kunde han ju skriva och kolla vad hon gjorde och då fick hon ju ta bild på, åtminstone på Gunilla och henne att hon satt jämte. Så att det... Och skicka till Dennis då? Ja, skicka till Dennis. Mm. Den här tiden då, under alla de här åren när Jenny bodde hemma hos er med Dennis och även framgent. Hur var Jennys sociala situation? Hade hon vänner och stort socialt? Nej, det hade hon ju inte. Hon hade ju, fick ju inte... Jag fick ju inte träffa några vänner direkt och sånt heller för att... Och var ju isolerad hemma på det viset. För att han hade sånt kontrollbehov. Mm. Och hon ville ju inte heller då på det viset. För att det skulle bli mera bök och bråk då. Kanske sinsemellan. Så att hon fogade sig väl lite efter det. Det var som Gunilla sa i fredags då. Att hon hade väl lite kontakt med Josefin då vid några tillfällen. Men det var ju inte konstant heller det. Så att... Mm. Du hade ju ingen direkt väninna eller sånt där under den tiden. Nej. Och vi har ju hört Gunilla berätta om olika kränkningar som hon uppfattade att Dennis utsatte Jenny för. Kan du berätta om vad du känner till om det? Ja, när de har tjafsat och gaktat på varandra har han väl kunnat slänga ut sig lite ord om. Men för övrigt har jag inte så mycket koll på det. Det är mycket under den tiden de var tillsammans i början och där och... Då jobbar jag natt mycket. Mm. Och då sov jag om dagen och sen var jag borta då. Så att jag var inte hemma så mycket då under den tiden heller. Nej, du har inte varit med hela tiden? Nej, så inte, vardagen, inte vardagen kan man säga. Men du sa du hade hört ord och så. Kan du berätta om det? Ja, jag menar alltså de slänger fula ord om man säger då mot varandra. Det har jag ju hört då. Mm. Och sen högröstade och det har de ju... Det var ju inte bara Dennis i det läget. Det var ju även Jenny som... gjorde. Mm. Det var båda två. Ja. Mm. Så det ska inte säga att inte Jenny kunde heller. Hon kan ju också. Mm. Har du vid något tillfälle sett att det har förekommit våld, alltså fysiskt våld menar jag nu, mellan dem? Inte så här direkt. Kan inte säga någon gång, om jag inte minns fel, men jag kan inte säga när det var. Det var att han har väl gett någon lavett någon gång här som jag sett, men inte mera. Men sen däremot, som de var ju, Jenny hade ett rum nere i källaren i huset vi bodde när vi bodde i stan då. Mm. Och det kunde ju bli skrik och, nerifrån då. Och då kunde ju se ner och då kunde ju säga att han har slagna. Men det kan ju inte jag veta då, va? Nej, det var inget du sa själv. Nej, inget som jag sa själv, nej. Men det hände att Jenny kom rusande till. Ja, och kunde ju komma upp rusande då också när de har börjat tjafsat med varandra. Mm. Men uppfattade jag det då som att hon sa att hon hade blivit slagen? Ja, vid något tillfälle har de väl sagt det. Men jag kan inte säga när. Mm. Så mycket kommer jag inte ihåg vilken tidsperiod det var. Det kunde ha varit kanske efter något år de har varit tillsammans eller två år eller något sånt där. Det... Men det var under tiden de bodde hemma hos er? Ja, det var under tiden de bodde hemma hos oss, ja. Mm. Och sen har ju Gunilla berättat om den här händelsen som det också finns en polisanmälan på. Ja. När Jenny stack Dennis med kniven. Ja, och hon också försökte ta livet av sig. Mm.
Och den händelsen har ju Gunilla berättat om. Är det något mer att säga om den händelsen eller har Gunilla sagt det som finns? Nej, men hon har väl sagt i stort sett för att redan i början där när Jenny gick ut och mötte Dennis på trappen då ja, jag var ju hemma visserligen. Jag tror jag satt och tittade på TV:n jag när han gjorde eller när hon gjorde det. Det har jag ingen aning om. Men sen åkte ju Dennis iväg med sin kompis till sjukhuset som Gunilla sa. Och Jenny lugnade ner sig lite och väl upp ett tag. Sen gick hon ju ner och sen var jag ner och kollade en gång. Och då var det lugnt. Och sen efter ett ytterligare tag gick jag ner. Och då hette jag ju då Sittnäs med elsläden om Gunthalsen. Så att då sen var det ju, då fick vi ringde vet jag, ambulans. Ambulansen kom och sen kom ju polisen. Då hade de ju varit. Sjukhuset hade ju kontaktat polisen då. Men Dennis gjorde ju ingen anmälan i det läget, men de var ju hemma och pratade med oss då, Uppfattar du varför Jenny hade valt att göra så här mot sig själv efter den händelsen? Nej, men det tanken på vad jag tror att det beror på att hon gjorde det, att hon var ju rädd och sen var hon rädd att hon hade gjort Dennis illa tillräckligt mycket så att hon ville väl ta sitt eget liv på det viset att hon inte ville vara med om det. Att han har ju kanske blivit skadad sådant så att han inte... Mm. Det är väl så. Ja, jag förstår. Så det var nog inte för att hon skickade kniven eller stack med kniven om jag säger det. Det var nog tanken på efteråt att hon fick det att hon inte ville vara med om det längre. Mm. Att hon hade kunnat skada honom. Ja. Mm. Hur var det med hot då? Känner du till om det har förekommit hot? Inte, jag har inte hört något direkt hot så själv har jag inte hört. Men jag har ju hört, Gunilla har ju talat om det om jag säger det. Mm. Men inte vad jag kan komma ihåg nu att jag har hört att han skulle ha hotat henne som jag har hört det. Mm. Nej, för du har jobbat och du har sovit på dagen, ja, så sa du. Men det Gunilla har berättat för dig om hot. Ja, och nämnt det har du gjort att det förekommer, ja. Och nu har du ju hört vad Gunilla har berättat om hot. Är det sådana saker som Gunilla har berättat för dig? Det. Ja. Är det något ytterligare att säga om det? Nej, jag har inget att tillägga. För jag har som sagt, jag har inte hört något direkt själv av det. Men det var ju ett hot under graviditeten när Jenny bodde hemma hos er. Det finns ju en polisanmälan på dig också. Ja, men då var jag tror inte jag var hemma den. Ja, du var inte hemma då. Den är värt det uttalet. Men Dennis har ju bott hos er en herrans massa år. Det har vi ju hört då, 7-8, uppåt 8 år hörde vi. Mm. Hur skötte sig Dennis när han bodde hos er? Hur var hans humör och hans temperament och så vidare då? Ja, första tiden var det ju hur lugnt som helst. Och då kunde han ju knarta utifrån Skyttegatan ut till oss då, utan bekymmer och sånt. Och då kom han och sen första tiden då gick han ju hem om kvällarna då. För då sov man ju inte över det alla. Då sov vi över det ibland. Men sen var det ju mer och mer att han mer boende hos oss då. Men han gick ju upp på morgonen eller så gick de någon förmiddagen eller något. De gick upp och sen gick han ju iväg en sväng. Och sen kanske han kom tillbaka framåt eftermiddagen och åt lite mat. Och sen var det ju att han gick ut igen och sen kanske han inte kom tillbaka förrän mitt i natten. Så att han gick ju till sist och då gick han ju som han bodde och hade eget och utan att bry sig om att det bodde folk mera. Inte, i och för sig när han kom hem och det var ju... I regel inget liv så att han väckte en om en sov. Det var ingen fara med. Men han åt hos er och sov hos er och kom och gick lite grann, beskriver du. Ja, emellanåt var det vi som fixade mat, men sen fixade de ju mat själva då. Mm. Och hur var det med hans humör? Hörde du några kontroverser eller hade du... Ja, men humör, det märkte han ju. Det, han hade ju lätt att brusa upp många gånger. Och sen var det exakt... Varför han bryr sig upp, men det är ju, vi är ju olika, en del har ju kort stubin och då blir det ju att den höjer rösten och sånt där. Betalade han hem något så att säga? Nej, ingenting. Det var ni som försörjde både Dennis och Jenny? Ja. Mm. Gunilla berättade att det försvunnit saker hemma hos er också under tiden Dennis bodde där. Ja, det gjorde det. Jag har varit jag med en massa av mina värktabletter ett par gånger. Mm. Men i vägen så sa ju Jenny då när vi pratade med henne om att det var hon som har tagit. Men
Men sista gången var, då pratade jag med Dennis om det, men det fick ju inte något vettigt svar där heller då. Mm. Men det var ju inte mycket annat. Men det var ju tramabol heter de ju som. Och det är ju populärt att sälja i dagens läge i alla fall. Mm. Narkotikaklassat, ja. Läkemedel, ja. Ja, det är ju. Vet du om Dennis använder narkotika? Jag kan inte säga att jag har sett, men jag misstänker ju det som sagt var att det är. Och som sagt, jag vet inte hur det är med Jenny, men jag misstänker, kan ju lika gärna misstänka det att hon har provat på också. Mm. Och hur mycket, det vet jag inte. På varken Dennis eller, men, men i princip alla som jag har pratat med som känner Dennis, så säger de ju att han har hållit på med knarket hela tiden, mer eller mindre. Men det kan inte jag säga att han har gjort, för det. Mm. En har ju inte sett, en vet inte hur den ska se på personer som håller på, det har inte. Nej. Sen har men det kan ju bero på att många gånger att han har brusat upp. Det kan ju vara att han har narkotika eller andra droger, eller man säger. Det finns ju sprit också. Det kan ju, att han är påverkad. Ja, jag påverkar han något. För att det är ju lätt hänt att många som får droger eller alkohol i sig eller säger, att de blir lite våldsamma och brusar upp sig lättare för saker och ting då. Mm. Och sen har vi hört att Jenny, hon flyttade med Dennis hem till Ivana under våren 2017 då. Att hon sen blev gravid, ja. Och sen under en del av graviditeten då kom hon hem och bodde hos er igen. Ja. Vet du någonting om vad det var för anledning till att hon flyttade ifrån Dennis när hon var gravid? Flyttade hem till er igen? Ja, inte nu kommer jag till exakt, men det, nej, inte, det var väl lite det att hon kände sig väl lite mer instängd och inte hade som någon då, för hemma hade hon ju mer tillgång till lite grejer och vi var hemma lite mera kanske och kunde ha någon att prata med och sånt. Mm. Hon satt annars väl mest inne i Dennis rum annars när hon var där. Mm. Och det var ju med hund och hade de ju då också, så att. Och då när hon bodde hemma hos er, hur blev hennes relation med Dennis då? För då bodde han ju kvar hemma hos Ivana. Ja, det var ett tag, men sen var han ju hos oss igen sedan, så att det var ju likadant. Mm. Så han sov ju där sen också. Okej. Och sen kommer vi fram till att Emilio föds ju i april 2018. Ja. Och då bor Jenny och Dennis med Emilio hemma hos Ivana. Ja. Och sen kontaktar ju Jenny socialtjänsten akut när hon är hos er en helg i början på juli. Ja, jag vet inte om det var en helg eller om det var mitt en vecka. Ja. Men det kvittar ju. Ja, förlåt, det kanske det var. För men att det hände att hon kom hem och gick med hon och Emilio då. Mm. Och det fick hon ju lov att göra då. Det handlar ju inget. Så att det var väl ett tillfälle att ringa och prata med dem då. Så att. Mm. Du sa hon fick lov att gå hem och. Ja, det måste jag ha fått i det läget då. Men Jenny är ju en egen vuxen kvinna, tänker jag. Vem var det hon var tvungen att få lov av? Ja, men alltså det var ju. Hon hade ju, kände ju sån kontroll, Jenny, och bodde ju hos Dennis mamma där. Att hon nästan var tvungen att fråga om hon fick gå ut. Alltså. Det var ju samma sak som Gunilla sa vid något tillfälle, om det var idag. Eller att när hon var ute med hunden och tog det för lång tid. När hon var ute och gick runda med hunden, så undrade han ju vad hade varit och gjort. Då. Mm. Så då hade hon frågat om lov och hon hade fått gå hem till dig och Gunilla, ja, då med Emilio. Ja. Och då är vi i juli någon gång här i början. Vad är det som gör att hon väljer att ringa socialtjänsten akut just där och då? Vet du något om det? Nej, inte direkt. Nej, det vet jag inte. Jag vet inte varför i det här läget. Det är Gunilla som har haft mer kontakt med Jenny. Ja, är det nog, ja. Mm. Och sen kommer ju Jenny på skyddat boende. Ja. Hade du någon kontakt med Jenny under den tiden? Inte under skyddat boende, för att hon hörde ju inte av sig. Det var ju Gunilla som skrev brev och Jenny skrev brev tillbaka. Mm. Och sen som sagt var då 2019 när hon kom hem. Nej, innan hon kom hem då ringde hon en kväll plötsligt. Då. Just det. Men och då hade hon fått reda på att hon kunde få ringa hem. Mm.
Men hon hade inte frågat om det förut. Så att, nej. Hade du någon kontakt med Dennis under nej, tiden? Ingen Jenny kontakt, var på skyddat nej, boende. Ingen kontakt. Ingen med kontakt. Nej. Men sen var du inne på det att Jenny kommer ju tillbaka till Västervik i 30 juni 2019 ja. Där. Och bosätter sig i den här lägenheten med Emilio. Ja. Och då återupptas ju ett umgänge har jag förstått. Ja, det gjorde jag. Men det hade jag ingen aning om ifrån början. Ja. Nej, det är såklart. Men då börjar ni träffas igen. Och, ja, och då undrar jag lite... När du pratade med Jenny då, hur såg hennes framtidsplaner ut? Ja, det var ju alltså, hon ville ju ha tagit eget boende och så. Och sen var jag uppfattat inte i början i alla fall att hon skulle ha en egen, bo eget där. Men att, det uppfattade inte jag, men det kanske var tanken från början att hon ville ha egen lägenhet och då bo själv med Demilio. Mm. Mm. Men... Men det var ju det hon strävade efter att få eget boende. Eget boende. Ja. Mm. Sen om hon hade tänkt sig att Dennis skulle bo där också efterhand, det vet jag inte. Nej. Hon tänkte bo där själv i alla fall med Emilio och sen om Dennis skulle haka på, det vet du inte så. Du träffade Jenny mycket under sommaren? Nej, det var ju som sagt, hon kom ju ut varje helg, kom hon ju ut, var vi in och hämtade hon och Emilio. Mm. Hur mådde hon under sommaren här, Jenny? Ja, hon såg ut att må så bra, men som sagt hon var lite trött. Och det var ju lite, det är ju alltid lite jobbigt med lite små barn och sånt. Och, och tack för att Emilio var ju så livlig av sig. Så att, det kan ju förstå att hon var trött. Alltså. Mm. Och när jag gick igenom den skriftliga bevisningen i torsdags då, vid saksframställan, så tittade vi på en läsplatta. Som jag påstod att Jenny fått låna av dig när hon kom tillbaka till Västervik. Ja. Är det riktigt? Ja, det är riktigt. Minns du när du gav Jenny den här iPaden? Hon fick ju den... Det var nog ett så tidigt när hon kom tillbaka. För hon ville att hon skulle skaffa en telefon. Så jag skaffade ju henne en telefon också då. Och sen var det ju då att Emilio tittade på, vad heter de, Babblarna mycket. Och då fick hon ju låna en platta. För jag hade ju en platta extra då så att... Och hur länge hade Jenny varit hemma då, tillbaka i Västervik, när hon fick den ungefär av dig? Ja, det måste ju ha varit i juli någon gång, ska jag kunna tänka mig. Så det var i början där hon hade kommit hem i juli? Ja. Mm. Och när du hade lämnat den här iPaden till Jenny då, var det någon annan som... använde du den själv då, Gunilla och Ronja? Ja, vi hade lite hemma och spela spel. Och sen hade ju då, när Ronja kom ut och använde hon den plattan också. För att... Vi har ju två. Ja, vi hade två, men den... Nu ska vi... Nu är det ju förhöret med Arne. Då får bara Arne svara. Nej, och då pratar vi bara om den här iPaden som du lämnade till Jenny någon gång i juli. Mm. Hade Jenny den kvar hemma hos er eller hade hon den hemma hos sig själv sen hon i sin hade lägenhet? Den hemma hos sig. Hon hade den i sin lägenhet. Ja, vad jag vet om, för det var så tanken i alla fall. Ja. Och det tror så jag. De slagningarna och de sökningarna som har gjorts på olika webbsidor på internet. Ja. Har du eller Gunilla eller Ronja gjort dem efter det att du lämnade den till henne? Nej. Utan då är det Jenny som det har tillgång till den. Ja. Du berättade Jenny någon gång för dig att hon hade börjat träffa Dennis igen. Nej, det är inte Jenny, men Gunilla tar det om det. Mm. Så du har fått veta det genom Gunilla. Ja. Mm. Och sen vet vi ju här att Jenny skulle få en ny lägenhet med Emilio då från den 1 december förra året. Då. Ja. Vet du om hon hade några speciella planer kring detta och hur tänkte Jenny angående den lägenheten? Ja, men hon började ju då när hon... Och fick reda på att hon skulle få en egen lägenhet och tittade ju på... Så hon köpte ju en säng, begagnad säng och sen var vi och köpte... Så jag var med och hämtade den och sen var vi och köpte på ett annat ställe. Köpte ett köksbord och fyra stolar innan då som skulle ha... Alltihopa kom ju till oss i och för sig så länge innan hon fick lägenheten då. Mm. Och sen så hade väl planer på att tänka på och försöka skaffa så mycket grejer som möjligt då. Så hade jag haft till att skulle få lägenheten. Mm. Och vad hade hon för planer på vem som skulle bo i den här lägenheten? Ja, ett vad jag då... Det var ju alltså att Jenny och Emilio skulle bo där till början med i alla fall. Mm. Sen vet jag inte om hon hade planer på att... Om den skulle flytta dit och bo där sen. Det var inget hon sa till dig? Något nej. Om. Nej.
Sen undrar jag också om Jenny någon gång har sagt någonting om ensam vårdnad. Inte, vi har inte diskuterat något sånt, Jenny och jag. Nej. Så att, ni har inte pratat alls om vårdnaden? Nej. Nej. Och sen vet ju jag att polisen kom och sökte dig den 8 oktober. Ja. Och du fick det här tragiska dödsbeskedet. Ja. Och fick veta att Jenny hade skjutits ihjäl. Ja. Minns du vad du sa till polisen då? Jag sa ja. Var det Dennis? Sa jag. Mm. Helt bara så. Men jag vet inte. Jag tycker det var en naturlig reaktion. För att de var tillsammans lite. Visste ni ju då. Och de har varit tillsammans. Inte för att. Kanske att. Att jag menar, har det varit ett annat, någon annat par som har gjort det, de kanske har ställt samma fråga eller sagt samma svar där. Så att det bara följer huvudet, jag vet inte varför. Alltså, jag tänker det kunde varit ett rån på ICA eller vad som helst. Ja, ja, i princip. Men tack vare att man vet ju att de har haft lite stormigt. Det är väl det som satt i bakhuvudet. Alltså. Jag kan inte svara på varför just det var så att jag sa Dennis då. Eller frågade om det var Dennis. Men det är viktigt att du frågar det, att då är det väl Dennis som har gjort det? Ja, mm. Det gjorde jag ju. Alltså det, men det har varit helt automatiskt. Jag kan inte svara på varför det kom upp och hur det varit så. Men... Ja. Tack, Arne. Jag stannar där. Tack. Arne, Gunilla har ju berättat om hur det har varit i familjen efteråt. Ja. Och hon har varit sjukskriven en lång period och även Jörgen vet vi. Men jag tror att du har jobbat vidare i vårt fall. Jag har jobbat vidare. Jag var ledig första veckan. För det var inga bekymmer. Det fick jag ledigt från jobbet utan bekymmer. Så att, och sen har jag jobbat. Mm. Du har hanterat det på det sättet? Ja, det här kan man säga. Jag har väl hanterat på. Då har jag haft något annat att tänka på i början och sånt där. Så att det var väl lättare för min del att jobba hela tiden istället. Mm. Eller hela tiden. Jag jobbar ju bara halvtid i och för sig. Men ändå. Mm. Vill du komma undan lite? Ja. Finns det någonting utöver det Gunilla har berättat som du har att berätta för oss om familjens eller ditt mående efter den här tragiska budet? Inte direkt, som säger, hon nämnde ju det och vi har bearbetat det på olika håll här. Och det stämmer ju på det viset att det är ju Gunilla och Jörgen, då, min grej, inte äldsta för Krist är ju äldst här då. Mm. Det är väl de som har tagit hårdast. Alltså. Johan som sagt var, han hade ju Ronja då, så han kunde väl inte och visa utåt hur mycket han var ledsen och så. Men ledsen har han ju varit och sånt. Och jag är ju sån person oavsett. Jag vänder alltid inåt det. Sen jobbar jag på ett under en lång tid istället. Och Christer, han har väl tagit Lurie så bra också. Men han, som jag säger, gengällt med Christer. Jämför Christer och Johan. Johan har ju ingen att prata med. Christer har ju Michaela att diskutera med. Mm. Och så att det är väl så. Vi har pratat om här att man kan inte mäta sorgen i tårar. Nej, det går inte. Riktigt där vi mäter det. Nej. Några av er håller det inom er. Ja, jo, men det blir ju så. När mina föräldrar gick bort, det var likadant. Jag vänner till inåt igen. När Gunillas mamma gick bort, vänner jag inåt igen. Så det är nästan som skäms istället att den inte visar och gråter som alla andra. Men det är inte sånt tyvärr. Är det en extra börda? Ja. Man får fundera på om man reagerar rätt inom situationstecken eller inte. Så att det, men den sörjer lika mycket för det. Mm. Det är klart. Mm. Tack. Ja, Arne, jag har några frågor också. Ja, det går bra. Alltså, jag försöker svara på dem. Ja, det låter bra. Du, enligt dig, hur länge bor Dennis hemma hos er? Hur många år? Det blir ju... Han bor ju från... De var ju tillsammans nu, det var ju nästan 10 år. Och... Så det blir ju alltså... 2009 de började träffas, om jag har fel verkning, om huvudet fungerar. Och då bodde han ju alltså i stort sett till och från, som sagt var, till som flyttade då i 2017 då. Mm. Och
hur ser boendet ut? Du säger till och från. Var har du en känsla att han har sitt huvudsakliga boende? Är det hemma hos er eller hemma hos sig? Det är alltså, nu vet ju inte jag vad han gjorde när han var ute om kvällarna och sånt där och på dagarna. Men dagarna var han säkert hemma hos mamma eller där kanske, och även på kvällstid. Men alltså han åt ju övervägande delen hos oss. Mm. Och han sov ju hos oss. Yeah. Så att sen när han var ute, då kan jag inte, säga vart han, vad han var och gjorde. Full förståelse. Men i huvudsaken så sov han hos er under de här åren. Mm. Okej. Okay. Och så skulle jag vilja veta lite grann, hur arbetar du? Jobbar du varje natt? Jag jobbar då under den övervägande delen där, inte hela tiden mot slutet här, då sa kroppen ifrån att, men jag jobbar alltså en vecka i stöten. Mm. En vecka kanske jag gick på onsdagen, gick av onsdagen på med, jag var ledig lördagskvällen. Jag körde till lördagmorgon, som var ledig lördag, så körde den söndagskvällen igen. Ja. Och är du borta helt och hållet då, eller kör du på nätten och kommer hem och sover, eller hur ser det ut? Ja, nej, jag kommer hem dagen efter. Vi började vid klockan vi säger 5:10, mellan 4 och 5. Det var lite olika vi åkte. Så nu körde jag, jobbade på poståkeriet. Mm. Så vi körde upp till Jönköping, körde vi då. Ah, okay. Och sen körde vi, hade vi lite nattkörningar, så vi körde lite om nätterna där uppe och inte om där trakterna. Jag körde mycket i Tran och så har jag körde. Ja, just det. Så en vecka vi hem då på morgon och sen. Ja, en vecka i stöten så, och sen är du hemma en vecka sen också, ja. Är det? Ja, just det. Okej. Okay. Och under den veckan när du är ledig, är du hemma eller jag är i stort sett, om säger dagar eller kvällar och sånt, och sen hade jag väl lite att pyssla med och göra och sånt då. Just det. Och vad jag förstår, under de här åren, då hör inte du något hot, stämmer det? Nej, inte vad jag kan komma på säga nu, som ploppar upp i huvudet kan jag inte säga direkt, nej. Nej. Ser du några skador på Jenny under den här tiden som du blir misstänksam över? Nej, inte så som blåmärken som du frågade Gunilla förut. Nej, det kan jag inte säga, men det är som sagt vad det är som... Som Jenny hade något och kanske hade kläder som täckat det. Det vet jag. Det kan jag inte svara på om det är så. Jag förstår oss för det. Men det är ingenting som du noterar i alla fall. Nej. Och hur pass väl insatt var du i deras relation efter den här händelsen? Eller förlåt. Från det att Jenny kommer hem från det skyddade boendet. Då första tiden när de började träffas, då hade jag ingen aning om, ärligt talat, för att jag fick ju reda på senare att de hade börjat träffas. Mm. Jag tror att det var Gunilla som nämnde det åt mig. Det, jag kan inte säga exakt när och hur då heller. Pratar du med Jenny någonting om detta under den tiden? Jag nämnde det vid något tillfälle, tror jag vi pratade lite om det, men inte något speciellt. Nej. Och det var väl då att jag, som Gunilla sagt, att hon skulle tänka sig för och så. Va? Men... Mm, just det. Så att... Bra. Och under den tiden, du ser inga skador på igen under den tiden heller? Nej. Det är... Bra, tack, då inga fler frågor. Något mer från åklagaren? Tack. Då avslutar vi där. Mm.